Jag ska ha den så. Hej, Hanna heter jag. Livet är fyllt av massa problem, som att klippa lugg eller inte, komma över sitt ex, vänta på nästa säsong av favoritserien och klura ut hur mycket energidryck jag behöver till mitt LAN. Vilken tur då att vi har min polare Elin till vår hjälp. Hon kan svara på alla våra frågor med den enda metoden som går att lita på. Matte. Hon har forskat och hon undervisar ämnet. Kingen på matte helt enkelt. Det här är Vi räknar på det. Elin, ska jag klippa lugg? Och Hanna, den eviga frågan. Lugg eller inte lugg? Vi skulle kunna räkna på det här på lite olika sätt. Vi skulle kunna titta på sannolikheten för att du blir nöjd med lugg. Eller så skulle vi kunna titta på hur lång tid det tar för håret att växa ut igen ifall du inte skulle bli nöjd. Och jag tänker att vi ska räkna på det här med hjälp av funktioner. Hår växer i genomsnitt 1,2 cm per månad. Så om du klipper din lugg så här 2 cm lång och vi ska ställa upp en funktion för hur lång den blir när den växer ut igen, så har vi y är lika med 1,2x plus 2. Där y är hur lång din lugg är efter x månader. Så då kan vi rita funktionens graf. Och för att se nu hur lång tid det tar innan din lugg har blivit 20 cm igen, så letar vi reda på 20 här på y-axeln. Så går vi hela vägen bort till grafen för att kunna avläsa vad x är när y är 20. Och då ser vi att x är 15. Det har alltså gått 15 månader för din lugg att växa ut igen. 15 månader? Hur stor är chansen att jag blir nöjd då? Och för att kunna göra en uppskattning av sannolikheten att du blir nöjd så skulle vi behöva göra en undersökning och fråga ett antal personer, ganska många, som har klippt lugg, om de blev nöjda eller inte. Och i så fall så skulle vi kunna ställa upp en beräkning för sannolikheten. Där sannolikheten för att du blir nöjd... Men kolla! Jag har redan klippt! Fint det blev! Passa i lugg! Det där är väl ingen lugg? Du kan vara en lugg.